Och vi har hästarna med cirka 100 till start. Där släpper startbilen fältet. Ett majorsistel öppnar bra. Längre utifrån kommer nummer 5, Stephanie Divine. Längre ut i banan även 7, Untouchable Lynn. Som fjärdes finns 6, Appreciated. Utifrån 8, Here She Goes. Galopper då för 8, Here She Goes. Som femte häst finns istället Henriette Larsen och 3, My Liberty. Majorsistel nummer 1 behåller ledningen före nummer 5, Stephanie Divine. I rygg på ledaren där finns 7, Untouchable Lynn. Andra utmaningen för 6, Appreciated. Diskvalificerad nummer 8, Here She Goes, Jonas M. Oskarsson. Första 500 meterna gick på en 10,0. Tredje utmaningen för 3, My Liberty nu. Fjärde utmaningen sitter Christian Krakiolo bakom 2, Spy och Valley. Då är det nummer 10, Belmond, som anfaller via tredje spår. Vi har som femte sena spår nu, nummer 4, Aaron NL. Tredje minut 11, Dory. Fjärde minut 9, Toxic Trick McKay. En 10,0 första varvet blev, eller första 5 blev en 13,4 första varvet. Då är det 10, Belmond, som är kraftfulla steg för överledningen. Ryggen då nummer 1, Majorsistel. Tredje minut för 7, Untouchable in. Som första är strandspår nummer 5, Stephanie Divine, som nu får på sin utsida 6, Appreciated, som förbättrar sig. Med det bakom nummer 3, My Liberty. 6, Appreciated, går hastigt fram utvändigt ledande 10, Belmondo. Tar över ledningen från 10, Belmondo, 6, Appreciated, med det bakom nummer 3, My Liberty. 1500 meter, 1:13,6. Som fjärde häst finns 7, Untouchable in. Försöker förbättra sig, gör även nummer 2, Spy Valley. Vi 350 meter kvar till mål för 6, Appreciated. På utsidan nu nummer 3, My Liberty. Rygg på ledan 10, Belmondo. Mellan hästar 7, Untouchable in. I tredje spår anfaller nummer 2, Spy Valley. 6, Appreciated leder. 3, My Liberty försöker på utsidan via stretchen. Provar då nummer 10, Belmondo. Mitt i banan, nummer 2, Spy Valley. 6, Appreciated. 2, Spy Valley har bästa farten sista biten för Christian Krakiolo. Andra segern för Krakiolo och Ronny Palm. 2, Spy Valley. Då har vi resultatlopp 5. Här segrar nummer 2, Spy Valley, Christian Krakiolo. Tvåa nummer 6, Appreciated med Marcus Lindgren. Trea nummer 7, Untouchable in, Joel Urberg. Segertid 14:05.
Spy Valley vinner. En dubbel. Ja, det var bra. Vad tänker man när det varvas på 13 och så sitter man i ett breddlopp egentligen? Ja, det går alldeles för fort, men jag tänker perfekt för min del. Berätta om hästen. Ja, det är en liten busig häst, men han kan springa när han vill liksom. Men han springer och skiftar och får lite grann i loppet, men när han vill så är han väldigt bra. När kände du att det var klart? Nej, 500 kvar kände jag faktiskt att det ska gå vägen. Grattis! Tack så mycket. Jag har en ägare också med röd keps. Ja! Är det Claes eller Nils Olof? Det är Claes. Det är Claes? Japp, japp. Ja, du får berätta vad du känner nu. Du har vunnit lopp. Ja, det är alltid roligt att vinna lopp. Även om det är bredlopp spelar ingen roll. Det är ettan som gäller, tycker jag. Vad hade du för känslor under loppet? Tuttan kom lite långt bak. Men det gick fort du? Men sen, ja, visst gick det fort. Jättefort. Så att det har nog fanken blivit nytt rekord idag också. Skulle jag träffa. 14-4? Ja, det är nytt rekord. 14-6 var det innan. Medeldistans. När kom du in i den här hästen? Den har vi haft sedan ja, 1,5 år. Så att vi har varit lite problem, eller rätt sagt mycket problem på vägen. Det har varit Borrelia och annat elände. Så han kom inte igång riktigt förrän som väldigt sen 4 år, kanske början 5 års säsongen. Men det är en ärlig häst, han gör vad han kan. Han är liten, men han kan. Och vilken dag för Stallron i Palm? 2 segrar. Förlåt? 2 segrar till Stallron i Palm. Vilken hemresa det kan bli nu. Ja, det blir. Det blir med nerförbacke hela vägen. Det är det? Ja, det blir. Helt klart. Nej, det är skoj. Det är vi nöjda med. Får du gå hem på priser? Jätte. Säger vi till Spy Valleys ägare. Hästen med dollar 13,5.